Uppgift nummer 12. En hyrbil kostar 375 kronor att hyra per dygn. För det priset får du köra 100 km om du kör en längre sträcka. Tillkommer en kostnad på 2,50 kronor per kilometer. Okay. Vilket eller vilka av nedanstående formler kan beskriva hur kostnaden k-kronor beror av körsträckan x kilometer? Ringa in det dina svar. Okay. Ska vi titta? 375 per dygn. Och då får du köra 100. Så jag kan ha den här. Om jag ska köra bara 100 km eller mindre. Så jag kan ha den här som är kostnaden. Men om jag ska köra mer än 100. Då har jag lite problem. Men jag ska titta på den här till exempel. Den här betyder att jag kan betala 375 och 250 varje gång. Det går inte. Här, det vet jag inte vad det är 100 där. Det är inte kostnaden i alla fall. Inte kilometer i alla fall. Det är kostnaden vi pratar om. Det är lite konstigt där. Jag skulle inte. Men den nu då. 375 och sen om jag har åkt med 100 minus 100 då. Det betyder att jag har fortfarande där. 375, jag går tillbaka, men om jag åker 101 till exempel, minus 100, så betalar jag 2,50 kronor större än 375. Det är okej, okay. Det ser okej ut. Det ser okej ut. Men den här, 475, fattar jag inte det heller. Varifrån kommer 100 där? Det har inte nämnt i alla fall. Samma sak här, den har inte nämnt någon 100. Jo, det är kilometer, men aldrig kostnader. Så jag skulle välja de två. Ska vi titta på B nu då. Så har vi ange definitionsmängd för dina formel val. Redovisa din lösning. Så har vi K är lika med 375. När den här gäller. Jo, det gäller bara när den åker från 0 till 100 kilometer. Den andra 375 addera med 2,5 multiplicera med x och 3 med 100. Den här gäller bara när du åker mer än 100 kilometer. Så det finns två olika. Det får du välja om du ska hyra. Om du är bara flyttande i närheten av där du bor, så kanske det är bättre att du använder den första. Eller ingen betydelse. Nej, det är ingen betydelse faktiskt. Därför du kommer att använda. Inte betala någonting i alla fall. Därför att man får inte ha rabatt på något sätt. Därför att man är inte åkt. Inte enligt uppgiften i alla fall.